Biltokig har hamnat i ett fantastiskt fräscht garage i Falkenberg. För att maskinisten är här med sin Lincoln. Tja Jerry! Tja, läget. Det är bra, vi såg ju din fantastiska projektbil för den här plattan uppe på Rapzone. Och nu är den rappad och klar. Och nu är nästa steg ljudet i också. Ja, precis. Och nu är liksom lite den här sista biten i det här bygget. Vad är det som har hänt här eller håller på att hända? Ja, nu är vi på SS Autoshop i Falkenberg då. Och Simon har ju satt på luftsystemet på den. Så vi ska se om hur mycket vi kan sänka på backen och grejer. Så det är där vi är nu då. Okej. Simon! Jag tänker, kan inte du förklara lite, alltså, vad är det för system som ni har satt i? Det är ju en stor jävla bil där. Ja, vi kan väl börja med hårdvaran. Det är ju Ridetech Shockwave stötdämpare bak och så vanliga bälgar fram, fast Ridetechs bärarmar. Så det är väl hårdvaran och sen mjukvaran och styrsystemet är från AccuAir då. Det är väl bland det crème de la crème luftfjädring då. Mm. Så det är ju en, förutom att man kan höja och sänka och köra lågt, så är det ju en nivåreglering. Mm. Som på en Mersa eller Range Rover eller någonting. Här har vi då satt de här bärarmarna och luftbälgar. Som på vilken luftad bil som helst. Sen har ju Accuair något som heter E-Level. Och det är det här helt enkelt. Vid varje hjul så sitter en nivåregleringsgivare. Mm. Så den ligger ju och jobbar upp och ner här. Och sen kalibrerar man ju systemet. Så kan man själv ställa in att vilket man vill ha som körläge. Vilket man vill ha som lägsta körläge. Kanske begränsning på hur man kan svänga. Och sen har du ju full dump så att säga. Mm. Och det, ja, där ska jag och Jerry nu bestämma. Ja. Ska ligga. Ja, det handlar ju lite om, ja, ska den vara körbar i lägsta läget? Alltså, ska man kunna rulla framåt eller ska det vara... Nu är det ju Elmia, så jag tänker att vi kör så lågt som möjligt. Mm. Men sen ska ju Jerry ha den och köra runt med, så då kan det vara lämpligt att ha lite stopp någonstans. Då. Mm. Nu har vi inte tittat på bakändan, men det är ju en stor, tung bil. Så där har vi ju, precis som på en lastbil, vi har ju behållit bladfjädrarna. Det kan jag gå och kolla. Ja, det kan vi göra. Just det. Och det tror jag var en hyfsad framgångsfaktor på denna bilen, att behålla bladfjädrarna. I och med att det är x antal kilo billjud plus annat, plus att man ska åka passagerare. Mm. Så de här, förutom att hålla bakaxeln på plats, så hjälper de ju även. Här har du en sån shockwave-stötta då. Mm. Så det är ju som en coilover med luft i då. Mm. Jag måste ju få se på själva kontrollenheten också. På min bil så har jag tanken bak i och sen har jag blocket liksom med alltså ventilerna och så. Mm. Var 17 har du gjort av ventilblocket då? Nej, det här är ibland det, ja, senaste inom luftfjädring om man säger så då. Så här har du ju en tank med en kompressor inuti och sen har du ventilblock i båda ändarna av tanken, så tanken är ju oringad här då. Och sen kan du ju, ja, du kan se det själv. Så det blir ju inget extra. Normalt sett brukar man ha en eller två kompressorer utanpå. Ja. Och sen förutom det får du koppla ihop det med ett ventilpaket. Eller i värsta fall separata ventiler. Mm. Och det här är ett färdigt kit. Så liksom man får tanken så med både kompressor och ventilkittet, ja, inuti. Precis. Så det är det senaste. Och så just höga arbetstryck, 200 psi då. Så. Vad tycker du, Jerry? Första gången du ser det, va? Ja, det blir bra det. Sen kan man ju ha, ja, kontroll i det vanliga. Mm. Nu har vi även köpt till Jerrys bil här. iLevel, så du kan även ha det i telefonen då. Som en app. Så då kan man typ sitta på ett fik vid sidan av och höja och sänka den liksom på distans. Ja, precis. Ja, så här kan du ju se en sån kontroll ser ut då. Jerry, vad har, om man säger så här, beställningen varit från dig? Du ville ju ha en låg och cool bil, men
Men du ska ju på turné med den, eller får säga, du ska ju ha den och åka med. Jag ska ha den som bruksbil. Så det är väl det också på Elmia. Det här är ju inte den antagligen mest polerade finishbilen som står där. Men den ska bara vara maskinisten 2019 hårdrocksplattan ball. Det räcker där. Kanske coolast på hela med Elmia faktiskt. Ja, det kan man ju lugnt säga. Det här var liksom målet, att få ihop den till hit. Ja, det var delmål. Eller det största målet i alla fall för ett år. Ja, men blev det som du hade hoppats på då? Ja, det kan man lugnt säga. Den var väldigt fin i fjädringen det. Vilde? Så det var ju helt suveränt alltså. Men då, ta receptet nu. Vad har du gjort på den här? För den var ju stort sett original när du köpte den. Vad har du gjort med den nu när den är maskinistens vardagsbil? Det är väl egentligen ingen kapningar eller någonting i den överhuvudtaget. Utan det är ju, jag har gjort den till min bil och det är ju folieringen, fälgar, första sålda i Sverige som jag har förstått det. Så att det skulle bli lite annorlunda och det är luftsystemet från SS Autoshop av Rapzone och sen tonade rutor, sänkt. Det är precis det som behövs. Ja, så ljudet då? Och ljudet, DB-akuten, det viktigaste. Oh, det höll man ju nästan på att göra bort sig. Nu vart jag nervös, Bobo. Alltså jag har ju sett det här förut då på Rapzone första gången, men det är ju mäktigt. Låter det lika bra som det ser ut då? Ja, det låter tungt alltså. Stenhårt. Men det var grejen att Jerry ville ju ha liksom ett old school koncept som skulle passa bilen. Och alla vet ju som håller på med bil, att Sörven Vega är rock'n'roll. Så är det ju. Och det liksom, hela bygget var ju tänkt efter bilen och det vart ju jävligt bra när det var klart. Vad har du stoppat i den? Det ser mycket ut. Det är Sörven Vega rakt igenom. Det är fyra Vega 10. Det är dubbla monoblocka head-serien, dubbla fyrkanal head och så är det tre kit Vega 6,5 i bilen. Fyra kit där i för fan, bakdörrarna också. Okej, men Jerry, kan vi inte få höra lite hur det låter då? Ja, vi testar.